Nu kommer ett nytt larm om polisvåldet i USA. Och återigen är det en av polisbilarnas övervakningskameror som filmat händelsen. Fem polismän i delstaten Alabama har sparkats efter att den här filmen som togs i januari förra året nu blivit känd. Flera polispatruller jagar bilen sen föraren vägrat stanna. Och Han kör här över foten på en polisman som lagt ut en spikmatta. Jakten blir då än mer dramatisk. En polisbil prejar till sist bilen som kastas ner i diket där den voltar flera varv. Föraren flyger ut ur bilen och han är medvetslös när polismännen springer fram och börjar misshandla honom med sparkar och slag. Filmen har hemlighållits fram till nu. Det var först när mannens försvarare krävde att få se övervakningsvideon som det brutala polisvåldet uppdagades. Myndigheterna misstänker att flera polischefer känt till filmen under det senaste året utan att rapportera det.